Så Jag ska lösa ekvationen så jag skriver x är lika med och här två femtedelars x här. Två x inom fem är ju två femtedelars x. Så hälften av två femtedelar, ja det är en femtedel och med positivt tecken eftersom jag har negativt där, plus minus kvadratroten ur. Och sen är det en femtedel i kvadrat. Minus blir plus, så det är plus åtta tjugofemtedelar. Sådär. Det här är då x är lika med en femtedel plus minus kvadratroten ur 1 upphöjt till 2, det är 1. 5 upphöjt till 2, det är 25. Plus 8 genom 25. 1 plus 8, det är 9. Så jag får att x är lika med en femtedel plus minus 9, 25 delar, sådär. Och när jag ska ta kvadratroten ur 9, 25 delar, så kan jag ta kvadratroten ur täljare och nämnare var för sig. Så det jag får här då det är kvadratroten ur 9 som är 3, dividerat med kvadratroten ur 25 som är 5. Så mina lösningar då x1 är lika med 1 femtedel, minus 3 femtedelar som är lika med minus 2 femtedelar. Och Min andra lösning är då en femtedel plus tre femtedelar som är fyra femtedelar. Så där har jag mina lösningar då. Minus två femtedelar eller plus fyra femtedelar.